Hey, jag ska visa dig hur du installerar processing i en datorspråk. Det finns flera steg. Kanske du har en dator med en andra operating system. Till exempel jag har Linux. Kanske du har Windows och Mac. Båda är fint. Men för dig kanske det ser ut lite särskilt. Men alla steg är lite samma. Okay, första steg. I webbläsare söker på. Oh ja, här finns alla 11 steg. I här under finns det alla steg med en lite bild och lite mer text. Så jag ska göra denna. Så i webbläsare vi ska söka på Download Processing. Vi gör det. När vi har gjort det måste vi välja dit URL. Så det är första och andra gången. Efter det, vad måste vi göra? Klicka på Windows 64-bit. Så jag har Linux, kanske du har Linux också, kanske du har Mac. Men jag ska visa hur det funkar med Windows, för jag tänker, måste av oss ha Windows. Så jag klickar det. Detta måste jag göra med detta. Klicka på Windows. Efter det måste jag ladda ner filen på din dator. Och det ska vi göra. Klicka på Windows. Vi måste ladda ner fil. Det betyder du måste klicka på Save File, som betyder ladda ner. Ladda ner. Så nu fil är nedladdat. Det tar flera sekunder. Också du kan kolla hur det funkar. Hur snabbt det går. Efter det kan du titta på mappen. Var filen är laddad ner. Så det är här i Firefox. Ser vi här. Nedladdade fil. Så vi har gjort flera steg och här vi måste save file. Vi har gjort det. Vänta till filen är nedladdad. Vi har gjort det. Backa upp filen. Det är nästa steg. Så här har vi filen, men detta är inte en enkelt fil. Vi måste uttar den. Vi måste packa upp filen. Så högra mouse tangent och klicka på extract here och extract to och packa upp detta vad din dator säger dig. Så jag klickar extract here, det funkar bra. Och nu är stora fil upppackat till en ny mapp. Och det är bra. Vi måste dubbelklicka mappen. Dubbelklicka mappen. Och efter det, vi måste dubbelklicka andra mapp som är dessa. När du har gjort det, klicka på processing. Så det är dessa file. När jag dubbelklickar det, funkar det inte för det är en Windows-fil och jag har Linux. Men på Windows funkar det jättebra. Så jag här visar dig hur du installerat processing på din dator. Jag hoppas det var tidigt. Jag önskar dig en jättebra dag. Hej då!